med Janne Andersson, då, tränaren i IFK, vad han säger om de här två killarna. Till att börja med om Isak Kiese Thelin. En spelare ganska stor, varit bäst som targetspelare tidigare, men eftersom jag vill spela med forward som kan göra lite av varje så har han jobbat upp sitt djupledsspel och är en ganska bra djupledslöpare. Nu stark i kroppen, bra huvudspelare, en bra avslutare. Raves Lavan, hur vill du beskriva honom? Spelare som har spelat mycket, han har spelat i Danmark mycket som forward, men då är tremannanfall, inte lika mycket tvåmannanfall. Så det ska bli spännande att se honom idag i ett skarpt läge så att säga för första gången. Men bra teknik, en klurig spelare som hittar bra lösningar, ganska bra fart, vilket han har haft problem med eftersom han varit skadad. Men nu tycker jag han har speeden uppe och som sagt en kreatör som jag hoppas kan hitta lite smarta passningar in i straffmål. Även en riktigt bra avslut. Så sa han Janne Andersson. Sen kan man ju...